Sommel, välkommen tillbaka får vi säga till Troja Ljungby. Ja, tack så mycket. Det är ett par år sedan och ja, du inledde din seniorkarriär här med, på utlån till Troja. Ja, precis, det stämmer. Det var någon som sa att var det 9 eller 10 år sedan tror jag igår. Det kan nog stämma. Ja, jag trodde inte, eller man tappar ju tidsuppfattningen, men jag trodde inte det var så länge sedan, men tiden går fort. Sen har vi sett dig som motståndare här och då var det BIK Karlskoga tror jag. Ja, precis. Jag var här när hallen hade byggts om en gång. Det var med Karlskoga. Jag var med både innan när hallen byggdes om och efter. Så. Det är kul. Och nu är du tillbaka här eller, ja. Ja. Och ska se till att det trillar in lite poäng och Troja. Mål och assist. Det är din starka sida eller? Ja, men vi får hoppas det. Men framförallt jobba hårt så brukar andra komma sen. För de som inte känner till dig, hur skulle du beskriva dig som hockeyspelare? Ja, bra fråga. Jag tycker väl att jag åker mycket skridskor framförallt. Försöker ta avslut. I grunden är jag väl offensivspelare, men jag tycker jag har blivit lite mer över hela isen nu då, sen senaste åren. Så jobbar hårt. Senast i Segeltorp, hur har det varit att vara där? Nej, men det var kul. Det var ett bra gäng också. Lite för mycket förluster kanske. För om man ska vara ärlig liksom. Men det ska bli kul att komma hit. Är det någon här i laget som du har stött på tidigare? Ja, men Axel har ju spelat med 2 år i Karlskoga och även en snabbis i Karlskrona. Så Axel har jag spelat med och nu kom ju Martin här i samma veva. Han var i AIK när jag var där. Då var han ju dock skadad hela säsongen, men de två känner igen bra. Och så trucken är kvar? Sen... Ja, exakt. Just det. Han var ju här när jag spelade 6 matcher. Så ja, han är här också. Ja, men kul. Det ska bli spännande att se dig på isen och vi säger som sagt varmt välkommen. Ja, men tack så mycket. Lukas Macklin, välkommen till Troja Ljungby. Tack så mycket. Det är tvära kast i hockeyn, Nybro för några dagar sedan och nu i Troja. Ja, det går snabbt. Ja. Så är det. Vad är du för typ av hockeyspelare? Ja, en som vill jobba hårt, spela med mycket fart och sen vill jag väl vara en som kan bidra offensivt med... mål och jobba mycket, komma på insida liksom och sådär, bryta mönstret. Du har ju mött Troja här då i 2 hårda bataljer. Hur har det varit att möta Troja? Ja, det har varit 2 tuffa matcher. Första var jag skadad så då satt jag på läktaren och kollade där i Nybro. Men sen här var jag med när jag var med och torskade med Nybro. Det har varit... ja, 2 tuffa matcher tror jag med. Tror jag är ett bra lag, bra målvakt, bra backar, bra forward. Så det kommer nog bli jättebra att komma in här. Ja, det blir bra med fler kroppar i laget och nu när Allettan kör igång så blir det ju tuffa matcher hela tiden. Ja. Och du känner en del i laget sen tidigare? Ja, jag känner Axel från förra året i Nybro. Vi kom varandra nära så det är kul att han är här och sen känner jag ju Rommel och Fröland sen AIK-tiden. Så det är kul att se några som man känner igen. Det är gott att ha några som man känner sen tidigare då. Ja, verkligen. Ja, vad väntar nu här närmast? Ni tränar på den här veckan? Ja, tränar på onsdag, torsdag, fredag och sen kör vi igen några pass nästa vecka och sen blir det lite juluppehåll. Det ser vi fram emot. Vi hoppas det kommer att gå bra och att vi får se snygga aktioner från dig på isen. Och så avslutar vi med att säga varmt välkommen. Tack.